Min gode vän Mats-Olof Hellberg har bett mig medverka i denna film och berätta några barndomsminnen samt tala om företagets utveckling från första början fram till nuvarande tid. Då jag före sekelskiftet hade mitt föräldrahem strax intill ett övre Tranåskvarnsfallet bevarar jag många minnen från denna plats. Det var just här som de första industrierna började växa upp, mycket tack vare de vattenfall som fanns i Svartån. Det var på sommaren 1963 som jag lät iordningställa en minnestavla över de första industrierna vid Tranåskvarn, och denna tavla satte jag upp på Tranåskvarns kraftstation. När Tranås mulfabrik brann ner till grunden den 1 maj 1966 så skadades denna minnestavla, så den kunde inte vara kvar längre, utan jag fick ta ner den och göra i ordning en ny tavla som jag sedan satte upp på samma plats som den först placerade. Men sedan kom då en del av våra vandaler och började använda denna tavla som måltavla och kastade sten på den, så den blev även sönderslagen. Det var tavla nummer 2 som på det viset försvann. Nu har jag låtit i ordning ställa den tredje tavlan, och det är den som vi nu ser på bilden, och jag kommer att överlämna den till Tranås kommun samtidigt med de oljemålningar och akvareller som jag har donerat till kommunen. Men det är min önskan att denna tavla kommer att förvaras inomhus tillsammans med övriga konstverk, annars kanske den blir sönderslagen på nytt. Jag ska nu på minnestavlan visa var de olika industrierna vid Tranåskvarn var belägna. Det mörka partiet som vi ser här, det är ju Svartån, och mitt i Svartån ligger en stor holme. Den kallas i litteraturen dels Smedjeholmen och dels Smedholmen. Jag har själv använt utav det sista begreppet, men jag vet inte vilket som är mest korrekt. Och när vi ser från vänster här nu, så ser vi det normanska galleriet som ligger på den platsen, och sen kommer då den gamla sågen ligger där. Och sedan har vi då smedjan. Det var så att Tranås manufakturverk uppfördes här på denna platsen omkring 1780. Och det var i verksamheten omkring 1850. Och sedan då revs det, och då uppfördes en vanlig smedja. Och det är den som vi ser här på bilden. Längst upp här ligger det gamla färgeriet och spinneriet. Och sedan har vi den gamla kvarnen som ligger där till höger. Och längst ner till höger är det Tranås norra stålfabrik. Det var den fabrik som min far uppförde år 1889. Detta är en akvarell som Tranåskonstnären Bengt Hanell har gjort åt mig efter mina originalfoton, så det stämmer fullständigt med verkligheten. Och på denna ser vi nu den gamla sågen som ses där, och så har vi smedjan, spinneriet, fejeriet och den gamla kvarnen och kvarnstugan längst till höger. Och här ser vi i förgrunden den gamla Yderbron som res 1918, och den ersattes då med den nuvarande vackra stenbron. På den här bilden skriver den gamla kvarnen som den såg ut då vid sekelskiftet. Det är en akvarell som är utförd av konstnären Tor Karlsson, och den stämmer fullständigt med verkligheten, för den är gjord efter ett av mina originalfoto. Den här kvarnen fanns redan på 1300-talet, och den var igång till 1911 då den revs. Och omkring 1905 förvärvade Tranås köping Tranås kvarns hemman, och även då blir de ägare av den gamla kvarnen. Och längst till höger kan vi se kvarnstugan, det är den vita byggnaden längst till höger. På denna akvarell av Tor Karlsson ser vi då några av anläggningarna vid det övre Tranås kvarnsfallet. Här har vi till vänster det är själva gamla sågen. Man vet att den fanns redan på 1700-talet, och den var igång till omkring 1912. Jag vet att det finns lite rester kvar av den. Den byggdes på nämligen med en våning år 1890, och längst på norr finns det rester kvar till denna gamla ursprungliga kvarn bevarade. Och här ser vi den gamla smedjan som uppfördes då omkring 1850 och var igång till omkring 1890.
Och där borta ligger då spinneriet och färgeriet som också var igång till omkring 1895. Samtliga dessa byggnader är nu borta och är rivna. Det är inte om det kan finnas några rester av den gamla sågen bevarade på den norra delen av Tranås stads centralråd vid över Tranåskvarns fallet. Ja, här ser vi en oljemålning av Tor Karlsson och där föreställer då det så kallade Normanshuset som ligger längst upp, den vita byggnaden som vi ser där, och nere vid Svartån låg det normanska garveriet. Jag tror att dessa byggnader båda två är uppförda på 1820-talet. Det var i början av 1830-talet som sockengarvaren Gustav Ekström bosatte sig här i denna byggnad och drev detta garveri. Han hade då en gesäll som hette Carl Johannes Norman och han blev i mitten av 1800-talet ägare utav detta garveri och bodde i den lilla stugan. Han i sin tur hade en son som hette Carl Johan Norman som 1860 blev ägare utav denna rörelse. Och han är ju far till den kände Tranåskonstnären Herman Norman som föddes just i denna vita byggnad som vi ser den 5 augusti 1864. Detta är en blyertsteckning utav J.A. Ekmark. Han bosatte sig i Tranås samhälle omkring 1870 och han har gjort en stor insats inom den industriella verksamheten. Han förvärvade i början av 1880-talet större delen av Tranåskvarns hemman utav stärbhuset på Tranås säteri. Sedan sålde han i sin tur tomter till industrin och till enskilda personer som här uppförde sina fastigheter. Jag kommer mycket väl ihåg Ekmark när han gick med sin stora Sankt Bernas hund på sina promenader över till exempel förbi mitt föräldrahem och över Ydebron. Ekmark dog sedan år 1900 och ligger begravd på Tranås gamla kyrkogård. Ni kanske minns den stora stenen som står där i hörnet. Där ligger Ekmark begravd. På denna akvarell av Tor Karlsson ser vi från vänster den gamla kvarnen, mitt på bilden kvarnstugan och till höger Tranås norra stolfabrik. Det var denna fabrik som min far lät uppföra 1889 och han var den första som införde maskinell drift i Tranås. Han kom överens med ägaren av kvarnen att få lägga en lina på kvarnaxeln. Vi ser hjulet där och vi ser då linan här som går in till kvarnen och därifrån fick han sin energi så han kunde driva sina maskiner med denna då drift ifrån den gamla kvarnen. Jag har ju så många minnen härifrån genom att det var mitt föräldrahem fram till sekelskiftet så kom jag ihåg mycket från just denna plats och jag var ju ofta inne i kvarnen och såg hur de valde säd ifrån kringliggande bygd. Det fanns ju 3 kvarnar som ständigt var igång. Och även så lekte jag ofta här på sommaren så ramlade jag i ån och på vintern så brukade vi åka på isflak. Det var ju livsfarligt alltsammans så jag förstår inte att mina föräldrar tillät att vi fick göra detta. Men en gång så låg jag och lekte här med en barkbåt utanför dämluckorna här och intaget till kvarnen. Och jag sträckte mig väl för långt ut så att jag stod på huvudet och sedan följde jag med in i gjutan och fram till själva intaget till kvarnen. Men min mor tittade ut som hastigast ifrån det där fönstret och såg att det inte fanns. Så att hon skickade vår jungfru ner dit och då låg jag där framme. Och då var det inte mycket kvar utav LSKG:n utan tack vare att min mor hade varit sjuksköterska så lyckades hon rädda mig till livet. Här har vi min fars första katalog som han tryckte år 1893 eller samma år som jag föddes. Och här har vi nu de gamla heliga Tranåspinstolarna. Han fick inte mer än 1 krona och 50 öre per styck för dessa. De sålde dem alltid i dussin, då såldes 18 kronor per dussin. Vid denna tid fanns det inte mindre än 6
stolfabriker i Tranås som tillverkade pinnstolar. Och en av dessa var då min far. Och så fanns det en till fabrik vid Tranås Kvarns över Vattenfall som heter Tranås nya stolfabrik. Man kan inte förstå hur de kunde tillverka en pinnstol för ett så lågt pris. Och idag kostar den säkert 100 gånger mer än den kostade då före sekelskiftet. Här är mycket intressant sak. Han tillverkade även denna vackra gungstol. Det är mycket bildhuggeriarbete på själva toppstycket och även så på stöderna fram till här och på armledarna var stoppade och klädda både sitsen och ryggen och på armstöderna. Denna stol var utställd på Stockholmsutställningen 1897 och den finns fortfarande bevarad. Den fanns i mitt föräldrahem så länge min mor levde till 1946. Och nu finns den hos min syster Ester i hennes hem. Så den är lite smått historisk kan man säga. Och jag förmodar att den kostade då när min far tillverkade 38 kronor. Men det finns ju ingen som kan tillverka en sådan idag. Och skulle den tillverkas så förmodar att det skulle kosta minst 2000 kronor. Så mycket arbete som var nedlagt på denna gungstol. Här har vi en gammal pinnstol som är tillverkad på min fars fabrik. Vi ser adresslappen här, det står Tranås norra stolfabrik. Jag förmodar att den är tillverkad någon gång på början av 1890-talet. Jag tror knappast att det finns många nu som lever som känner till hur det gick till att tillverka en pinnstol på den tiden. Jag vet inte hur det gick till före 1890, så liksom vi tillverkar allt för hand. De hade bara en tramsvarv så de kunde svarva pinnarna. Det var det enda de kunde göra för då maskinellt. Utan allt övrigt fick göras med hand. Men sedan min far nu hade skaffat maskiner i sin fabrik. Han hade bandsågar och hyvelmaskiner och svarvmaskiner och alla möjliga. Så då gjorde de det mesta i, kan man säga, maskinverkstaden. Med undantag av själva sitsen som vi ser här. Den är ju som sagt var ganska mycket arbete nedlagt på den. Och jag kommer så väl ihåg hur det gick till. För jag sprang i fabriken varje dag nästan. Det var då de satt på en stol som jag nu sitter. Och sen hade en huggkupp framför så hade de sitsen på det här viset. Vad de hade den. Och så huggde de då med en yxa med böjt ägg. Och då kunde de hugga ur den där formen som vi ser på stolen. Och när de hade gjort grovarbetet då med yxan så hade de en hyvel sedan som var också lite rundad så de kunde fortsätta hyvla så de fick en lite slätare. Sen hade de en sickling sedan efteråt som de sicklade så att de fick den ändå bättre. Och sedan till slut så hade de att slipa med grovt sandpapper och med fint sandpapper. Då var stolsitsen färdig att kunna, kan man säga, överlämnas till utbehandling och till sammansättning. Och jag ska också tala om hur gick till på den sidan när de sammansatte en stol. De här pinnarna då svarvades i fasonsvarv och likaså de här. Och sedan då toppstycket var, det sågades ut i bandsåg och det fick ju vara lite handarbete även på detta. Men sedan då betsades allt i var för sig, pinnarna för sig och sitsen för sig och toppstycket för sig i valnötsfärg. Det var kokt valnötsbetsa och sedan var det till att sammansätta det så att det blev en stol utav detta. Det var ju många, kan man säga, olika yrken som kom in i bilden. Det var ju både svarvare och maskinarbetare och den här som gjorde sitsen och likaså de som gjorde ytbehandlingen. Det var många öknamn som förekom på den tiden. Det var en som hette Samuelsson som till exempel gjorde sitsarna. Han fick namnet Sitsasammel och likaså fanns det då en som gjorde toppstycke. Det var ett toppstycke som på salstolen som var som ett horn. Och denna han hette Per. Han fick namnet Hornper. Och här på en stol så var det en förstärkning här. Det var som ett vinkeljärn. Det var tillhållare kallas de egentligen för. Men på fabriken kallade de för grisar. Och den som gjorde dem han hette grisamakare. Och de som polerade pinnarna det gick i svarv. Det var pinnagökar var namnet på dem. Så ni hör att det var ganska konstiga namn på den tiden. Men det var ett under att de kunde sälja den och inte få mer än 1,50 utan tillverkaren rättare sagt för ett så billigt pris. Och det blir nog inte så stora avanser för detta låga pris. Ja, detta är en oljemålning av Tranåskonstnären B. Sjölott. Det visar mitt föräldrahem och Tranås norra stolfabrik. Bara en del kan vi se på själva målningen som det såg ut vid sekelskiftet. Här hade mina föräldrar sin
kan man säga, bostad. Det här fyra rummen, två här och två på andra våningen. Och där inne i det rummet är jag ju född då. Så därför har jag ju oerhört mycket minnen ifrån just denna plats. Här uppe längst på tredje våningen hade jag lite lekrum. Där ofta var jag ofta och lekte och hade lite maskiner där uppe. Och jag hade trådrullar minskar som jag satt upp med spikar. Och så hade jag snören och sen körde jag med dem där. Så det var en hel maskinverkstad där uppe på tredje våningen, kan man säga. Till vänster om själva ingången låg själva kontoret. Så liksom man ser inte mycket av det fönstret, men det där, det var kontoret. Det var ju ganska egendomligt med den där tiden då i slutet på 1890-talet. Det var ju så många som hette Karl, och jag förmodar att det var på grund av Karl den 15, det hette ju det också, så blir det många barn som fick det namnet. Man skulle fira Karldagen den 28 januari varje år, och då gick hela personalen upp till konditorierna i Köpingen och drack kaffe. På månaderna då, den Karldagen den 28, kom också Godtemplars musikkor och uppvaktade med far, han hette också Karl, och jag minns så väl, de stod i detta rummet och sen spelade de alltid för honom på Karldagen, och det är sådana minnen som jag aldrig kommer att glömma. Det var så roligt för mig som liten pojke att få höra musikkåren spela och hylla min far på det viset. Det blev även en tradition att Tranås mulfabrik brukade anordna då Karlfester för sin personal. Här har vi ett foto som är taget den 28 januari då 1899, och det gjordes i ordning en av fabrikslokalerna. Och vi ser här nu till vänster sitter en del av gästerna, och längst i bakgrunden kan man se Godtemplarnas musikkor. Till höger så är en del av gästerna också, och där borta i bakgrunden kan man se bolagsledningen. Jag är med också på bilden här, kan jag se en femåring någonstans där, står jag som en liten pojk, och jag minns så väl denna festlighet och även andra, så att därför är det roligt för mig att ha det här fotot i mitt arkiv. På detta färgfoto kan vi se Tranås norra stolfabrik som den stod ut i mitten av 1890-talet. Vi ser då industrierna på Tranås kvarn i bakgrunden, och i förgrunden ser vi den gamla Ydrebron och Ydrevägen som går fram här. Och här har jag så många minnen just ifrån denna väg. Jag sprang och lekte här, och jag tror att det är min far som står där. Och som sagt, var här inne hade vi vårt hem. Och jag minns till exempel när posten kom till Tranås ifrån Ydre. Det hade ju varit ett mord där uppe i skogsområdet strax söder om den gamla Älmosstugan. Och därför införde man att den som hade ansvar för posten, eller själva postiljonen, han skulle alltid ha med sig en revolver och så ett posthorn. Och den som mördades i denna skogen, det var 1881 som detta mord ägde rum. Han hette Johan Eriksson Frost. Och jag minns själv att denna skog, då kan man säga norr om Älmosstugan, den gick under namnet Frostaskogen. Och den var ju mycket tätare på den tiden. Då kom emellertid postfossen här och åkte fram. Och just när den kom här så brukade den då blåsa i sitt posthorn. Och här gick gränsen mellan Tranås och Köping och Sebisoken, kan man säga. Eller det blivande Tranås kvarns municipalsamhälle. Jag har just så många andra minnen här just ifrån denna plats. Det var den ekvallska konstnärsfamiljen medverkade alltid vid midsommarfesterna i Ängarskogen. Då rodde de över till Tranås säteri, och därifrån färdades de då på vägen fram till samhället. Och de kom ju ibland som zigenare och marscherade fram här. Och en gång minns jag var en elefant med i det ekvallska sällskapet. Det var naturligtvis två män som hade ordnat så att det såg ut som en elefant med en långa snabel. Det kommer jag särskilt ihåg, det motivet. Och sedan marscherade de fram här och fram till Ängarskogen där de medverkade på olika sätt. Det var ju mycket konstnärlig och musikaliskt begåvad familj allesammans i den ekvallska familjen. Även kommer jag ihåg då när knäktarna och beväringsmännen kom och marscherade fram här. De brukade samlas på Ransmåla Gästgivaregård, alla knäktar och beväringsmän från Ydre härad, och det tog befälet ifrån Malmsland emot dem. Sen kom de och marscherade här. Jag minns precis hur de kom här i backen och marscherade vidare fram till järnvägsstationen, och därifrån åkte de sedan med järnväg upp till Malmsland. Ett annat minne har jag också då när konstnären Herman Norman, han kom
kom ifrån detta hållet. När han kom med sina målargrejer och så gick han ut och ställde sig här på den här udden här som var på möbelbolagets tomt. Och därifrån målade han då sitt bekanta motiv vid åkanten som ägs nu av Göteborgs konstmuseum och är ett av Herman Normans huvudverk. Även här har jag många minnen från den lilla byggnaden då. Den byggdes till vid sekelskiftet, en lång byggnad här ut med Ydrevägen. Och här öppnade Mjölnar Svensson som då drev kvarnen en speceri och diverse affär. Och det var ett par söner till honom som då förestod denna affär. Här var jag inne många gånger och köpte karameller. Men det såg inte ut som det gör på bilden, utan den var ju lite större på den tiden. Och många, många andra minnen var det som jag har med från denna plats. Här var det vi började på att ta våra isflak och så åkte vi på Svartom. Och sen när vi kom ner till bron så hugg jag tag i bron och hoppade upp på bron. Och på det viset kunde vi klara oss. Jag förstår inte att man fick göra på det viset, men det gick bra. Vi klarade oss som väl var. Min far var kvar som chef för Tranås möbelfabrik till år 1907 då han sålde sina aktier till Knut Westberg som då var möbelhandlare i Sundsvall. Och han flyttade över sedan till Tranås och blev då chef för detta gamla anrika företag. Min far startade sedan ett nytt företag 1907, Aktiebolaget Möbelindustrikompaniet, och det uppfördes då på den plats där Kogens industrier nu ligger. Och jag minns så väl när första spartaget togs. Jag var med vid detta tillfälle och då uppfördes denna fabrik. Och sedan då var fabriken igång till denna gamla fabriksbyggnad till 1925 då den förstördes genom en eldsvåra. Den här bilden som vi ser på fotot är taget omkring 1912. Och här ser vi nu, jag är svårt att se nu kanske på det lilla fotot, men Elis Kogén, verkmästare K.J. Sandberg och det sitter min far. Och sen har vi då maskinisten Erik Björkström, det här med den vita eller ljusa överdragsrocken. Han hade varit eldare eller maskinist på handelsflottan och seglat på de stora världshaven. Han var mycket originell, men han höll på sin värdighet. Jag minns så väl, jag var många gånger nere hos honom när han skulle då bestämma när det skulle blåsa. På den tiden så blåste det alltid i fabrikspiperna här runt om i Tranås när arbetstiden skulle börja och när den skulle sluta. Men han kunde inte ha någon personlig kontakt med eldaren, utan han gjorde ett hål i dörren. Och när då stod han med sin klocka där framför dörren, och då när han tiden var inne att det skulle då blåsa, då skrek han i det där hålet: blås! Och då blåste då eldaren för fullt. Och ett minne har jag också då när dieselmotorn skulle sättas igång. Det var således på nyår 1908. Det var den första dieselmotorn som då fanns i Tranås. Och jag minns att det var många av kommunalmännen nere och skulle titta på hur det gick till. Och det var imponerande att se denna stora maskin. Det var ett jättetungt och stort balanshjul. Och det fick baxas upp så att det stod i rätt läge när själva dieselmotorn skulle starta. Det var ett minne som jag kommer ihåg. Och den här bilden då, som sagt, vad är det på den dåvarande personalen omkring 1912. Det här fotografiet visar den stora branden den 26 mars 1925. Jag satt inne på kontoret och en av arbetarna kom och skrek: det brinner, det brinner. Och jag ringde ögonblickligen upp brandkåren. Och vi hade ju inga stora resurser på den tiden, utan de kom med sin ångspruta som hade inköpts då 1905. Och när de kom vid bommarna, jag stod för att ta emot dem, då var bommarna fällda och banmästare Wall: här kommer ingen fram, sa han. Jag sa till dem: vi kan väl hissa upp bommarna så brandkåren får komma fram. Det gick inte, utan de fick stå några minuter där och vänta medan tåget skulle passera. Men sen fick tåget istället vänta när de skulle passera fabriken när det brann som väst. Som jag sa nyss, så hade vi inga större resurser på den tiden. Vi hade denna ångspruta som placerades vid Lillo, och därifrån trycktes vattnet upp till själva brandhärden, och även bildades en dubbel vattenkedja ifrån Lillån upp till fabriksområdet, och på det viset langade man upp vatten därifrån, och på den andra dubbelkedjan då gick de tomma kärlen eller hinkarna ner tillbaks till Lillån. Det var ju ett oerhört ögonblick och ett stort slag både för min far och för mig själv och för alla anställda vid företaget. Men man kunde ingenting göra, utan på 3 timmar var allt förintat. Det var bara ruiner.
Detta färgfotot visar min far då omkring 1930. Han avled den 30 juli 1938 och då hade han varit verksam inom möbelbranschen i 56 år. Det var ju så många gamla pionjärer som jag kom att känna och lära känna under alla dessa år då jag hade kontakt med möbelbranschen. Och jag tror ändå att min far var en av de sista, kanske den sista av pionjärerna. Jag kanske passar på att berätta något om dessa. Jag minns mycket väl till exempel C. Andersson. Jag var god vän med hans son Filip Aston och jag satt ofta på hans soffa vid Storgatan. Och där hörde jag C. Andersson berätta om det gamla Tranås. Även kom jag mycket väl ihåg Jonas Johansson, Solis Arvids fader, och A.M. Karlsson, Stig Karlssons farfar. Och dessa gjorde ju, som ni alla känner till, en stor insats i vårt affärsliv. Men de var också mycket verksamma inom det industriella då livet. Till exempel inom väveribolaget gjorde båda två en stor insats, och även inom andra industriföretag. Sedan C.P. Johansson, så var en av den som jag också kände. Han var en av stiftarna av Tranås möbelfabrik när det bildades 1897. Och därför hade jag mycket kontakter med honom. Han var ju far till den kände Tranås-arkitekten Johannes Dahl. Så det är fyra pionjärer här nu plus min far som jag vill speciellt nämna. Men det är många andra som jag mycket väl kommer ihåg. Men det är ju länge sedan dess de är bort och nu finns det inga kvar utav någon av pionjärerna, utan jag kan väl säga att jag är den äldsta nu nästan som varit med sedan tiden före sekelskiftet. Jag är ju, kan man säga, född på en möbelfabrik och jag har varit på en kontakt med möbelbranschen i 100 år, för det var ju nästan då 1882 som min far började. Vi har ju nu strax 1982. Det var i början på 1940-talet som vi tog upp tillverkning av kontorsmöbler. Dit förut hade vi då tillverkat möbler för hem och pinstolar. Och vi avvecklade då hemmöblerna oavbrutet undan för undan och ökade produktionen av kontorsmöbler. Och jag tror att det betydde mycket att vi just satsade på kontorsmöbler, att vi kunde få fram en så stor produktionsapparat som vi har idag. Vi tillverkade pinstolar vid Kogens industri till 1956, då vi lade ner denna produktion. Och då försvann, kan man säga, en 75-årig epok i Tranås historia. Det hade ju tillverkats pinstolar sedan 1880 ungefär. Det var ju mycket vanligt på den tiden när man talade om pinstolarna från Tranås. Jag minns en gammal historia som stod i Strix. Det var två herrar som hade sällskap på tåg. Och en av dem frågade den andra: var är du född någonstans? Jag är född i Tranås, sa han. Ja, så jag trodde de bara kunde göra pinstolar där, sa han. Så att förstår man att Tranåspinstolarna var mycket kända på den tiden. Men till 1956, då var det en helt annan tillverkningsmetod än det var när min far började på 1890-talet. Då tillverkas, kan man säga, allt maskinellt. Det var ju ingenting som var handtillverkat, utan till exempel, jag vill tala om en intressant sak. Det var C.A. Karlsson som var chef för Strömsholms mekaniska verkstad. Han gjorde en maskin, en kälmaskin, och då var det en mall i mitten som låg på maskinen som var urholkad som det här är. Och då arbetade det här viset, följde den mallen undan för undan, både så och i sidled. Och så låg det en sits på den sidan och en sits på den sidan. Och då källades denna sits ut så att den blev som den skulle vara. Och den maskinen donerar vi nu till Tekniska museet i Stockholm, så den finns där. Men i tid, allt tillverkas maskinellt. Och sedan då sammansattes allt utav sammansättarna. Och sedan då ytbehandlades det i färdigt skick, så det betsades och doppades med hela stolen ner, och sedan då sprutades det först med cellulosalack och därefter med plastlack. Och det var ju ett helt annat förfarande det var på 1890-talet. Nu vet jag inte, Mats Olof skulle visst fotografera det själva den här. Vi delade ut då 20 stycken minnesstolar då i samband med att vi lade ner verksamheten 1956. Och bland annat fick Hembygdsföreningen en stol, så den finns där uppe bevarad. Och Mats Olof kommer nu att ta en liten närbild kanske på denna. Jag kvarstod som verkställande direktör för Kogens industri
till 1967 då jag avgick i samband med att bolaget firade sitt 60-årsjubileum. Vid detta tillfälle var då landshövding Sven A. Geijerstam vår hedersgäst, och det var han då som kanske avtackade mig officiellt, och jag fick en mycket vacker minnesgåva. Det var ett, kan man säga, silverarbete från Danmark. På den här bilden från vänster Elis Kogén, landshövding Sven A. Geijerstam, och så min son Tore. Det var ju ett historiskt ögonblick snart, kan man säga. Det var den tredje generationen som nu kommer in i bilden, och allt verkade så förhoppningsfullt. Men tyvärr så kunde min Tore inte orka. Han hade en oerhörd arbetsbörda och han arbetade för hårt. Jag sa till honom många gånger detta, och därför kunde han inte orka. Hans hjärta stoppade inte, utan den 6 då april 1968 avled Tore. Det var ett ljust och vackert minne som jag bevarar från honom. Tore var ordförande i Thais supporterklubb. Och när de hade sitt årsmöte då 68 så bad han mig att jag skulle komma dit och berätta lite idrottsminnen. Och det gjorde jag. Och när vi skildes åt på kvällen så minns jag så väl hur Tore strålade av glädje och förhoppning. Och när jag sa farväl till honom. Och det var sista gången jag träffade Tore. Och det är ett vackert och ljust minne, fast jag kan aldrig komma över detta. På grund av Tores frånfälle så fick jag ett större ansvar och större arbetsbörda. Jag kom sedan att kvarstå som styrelsens ordförande till 1972. Och jag förstår då att det var tvungen att göra någonting åt situationen. Och efter flera månaders utredningar så kom vi fram till att vi skulle på något sätt försöka finna någon köpare av företaget. Jag samarbetade med Sveriges Kreditbank. Jag var uppe där då, det var väl någon gång på nyåret 1972, och det var flera av deras bankdirektörer närvarande, och vi kom fram till att det bästa alternativet var att kontakta Nordiska kompaniet. Bankdirektör Lars Gunnar Åberg uppvaktade då NKs chef Erik Söderberg, och han visade intresse för att köpa företaget. Och sedan kom de hit då, jag tror det var den 6 mars 1972. Det var inte mindre än 3 representanter från NK, och sedan det var det 2-3 representanter från Sveriges Kreditbank, det är den nuvarande PK-banken således. Ordförande vid detta tillfälle satt den nuvarande högste chefen för PK-banken, Bertil Danielsson. Vid detta sammanträde som hölls just i detta rum där vi nu sitter fick jag alla mina önskemål, kan man säga, antagna. Men det blev ju inte så som jag hade tänkt. I själva avtalet stod det att firmanamnet skulle vara NK Kogéns, och likaså skulle huvudkontoret vara förlagt till Tranås. Det har ju inte blivit alls så, utan så småningom kom Corona-koncernen in i bilden, och det blev mycket annat också. Erik Söderberg höll så styrt på att huvudkontoret skulle vara förlagt på en plats där det finns flyg, så att kunderna kunde komma fort till huvudkontoret och likaså komma därifrån. Ja, enligt avtalet så skulle ju firman bli NK Kogéns, men jag fick ju reda på sedan att det var inte så lätt att använda sig Kogéns internationellt sett, således för exportmarknaden, för det hade blivit Kagens utav det, och därför blev det då ett annat firmanamn. Vi ser nu en liten broschyr här, NK Kogéns har försvunnit, kan man säga, och då NKR Miljö Aktiebolag blev det nya firmanamnet. En, det är Nordiska kompaniet, den fabriken i Nyköping, den är borta, den finns inte mera, den är avvecklad. K, det är Kogéns, det är det enda som finns kvar. R, det är Rosengrens fabrik i Motala, den är också borta. Så lyssnat av dessa tre fabriker som sammanslogs då till en enhet finns det bara Kogéns kvar. Men huvudkontoret är nu förlagt i Junes-komplexet där i Huskvarna, och därifrån sköts all försäljning och dirigeras då alla, kan man säga, försäljningsobjekt över hela, kan man säga, Norden och även på många andra platser i Europa, även i Amerika. Härifrån, kan man säga, utgår då offensiv för att kunna få in så mycket ord som möjligt. Det viktigaste i dagens situation är ju således att satsa på marknadssektorn, och jag vet
att det gör den nuvarande ledningen allt för att skaffa in order till företaget. Men alla känner ju till hur hårt det är just i dagens situation. Att det inte är lätt att sälja någonting, utan det är en kamp på liv och död. NKLs största kunder är staten och IKEA. De köper oerhörda mängder med möbler av olika slag. Men även säljer då företaget till riksorganisationer av olika slag. Den här bilden som vi ser, den är tagen till Försäkringskassan i Gävle. Och det hela möbleringen har kommit ifrån NKR. Eller är tillverkat på Kogens industrier i Tranås. Som avslutning på mitt program är det meningen att vi nu ska resa ner till fabriken och ta ett par färgbilder och se hur fabriken ser ut år 1981. Innan vi nu går ut till bilen och åker ner till fabriksanläggningarna för att filma dem, så ber jag få framföra mitt varmaste tack till Mats Olof för allt det mycket arbete som han lagt ner för att åstadkomma denna film. Mats Olof är en väldigt skicklig fotograf. Han ligger i på allt möjligt sätt. Han har så mycket apparaturer. Jag förstår mig inte på någonting utav det. Men jag tror att han har nästan lika mycket som tv. Hela den här rummet är fullt med apparater utav olika slag. Och jag tackar Mats Olof för allt vad han har gjort för att kunna skapa denna då film som jag hoppas ska bli till värde för framtiden, för att jag ändå kunnat skildra lite grann från de gångna åren redan från före tiden, före sekelskiftet. Till slut ber jag att få läsa en dikt som skrevs av min gamle gode vän Ragnar Ekström till Kogens 50-årsjubileum den 13 april 1957. Ära skall alla som skapade verket vi byggt, medan åren svallade över vår stad som gigantiska vågor av tid. Ungdomar, älskliga, ljusa som Hålavits våren, gick som till lek till den rastlösa vardagens id. Småningom blev de till män och gav sina manna och styrka, kunnandet, klokheten, kraften åt verket vi byggt. Arbetets fredliga föregångsmän vill vi värda och dyrka. Endast på arbetets grundvalar vilar ett samhälle tryggt. Stundom det faller ett skimmer av ljus över vardagens möda. Var detta ljus har sin källa är ingen som vet. Arbetet blir inte längre blott kampen för framgång och föda. Över vår dagliga gärning står rymder av evighet. Intet blir till som ej äger ett eviga stämpel, fastän den döljs under allt som är vardagligt smått. Gud är en skapande Gud och jorden hans härliga tempel. Må vi förunnas att skapa ett verk av vårt liv som är gott.